Nå er det tre trenere her som ikke blir helt enige om. Jeg er mest urolig for min jakke. Han er urolig for jakka si, og du, er du urolig for Sandefjord, Stefan? Nej, men vi har respekt för alla motståndare, så att, men oroliga är vi ju inte. Men det kommer bli en tuff match, men vi, jag tror att vi blandat lite prestationer på slutet, men jag tror att vi kommer komma upp på hästen igen och vara riktigt bra på söndag. Det tror jag. Kampen i fjor mot Sandefjord, det var väl en som, om ikke historiebøkene, så var det i hvert fall en kamp vi husker godt. Rødt kort ledet 2-0 til dem, men vi vant jo 4-3, var det vel til slutt. Det var dramatisk. Ja just det var Simon som åkte ut va, sen så fick Leander göra debut och nej, men det är historia nu. Vi har ett nytt lag och de har väl också lite nya stjärnor, så att vi ser fram emot matchen faktiskt. Jag tycker vi är lite revansch på oss själva efter nu uppe i Sogndal och inte just bra prestation och studsa tillbaka där vi var i Trondheim föregående helg. Sandefjord är ett lag som ja, mange kan bli litt undervurdert faktisk, men de har et bra grunnspill der. Ja, de er bra. Altså, vi tittar på dem her. De var både individuelt skicklige spillere og fin eller bra kombinationsförmåga. Også ganske disciplinerad i försvarsspelet. Försöker att ha en ganska hög linje. Så att det blir en intressant nöt att knäcka. Mens dere har vært ute og hatt trening, så har klubben offentliggjort en overgang. Arnau Casas, midtstopper fra Spania. Hva kan du si helt kort om han? Ja, han er velskolad. Han har vært i Barcelona i de siste årene her. Spillet innebakk opp på U19, hele vegen opp. Han var kapten også. Bra passningsspillere, bra på å bryte linjer. Spillere med stor potensial, men ikke en ferdig spillere. Han har inte spelat bredvid Piqué och grabbarna här, så att vi tror att det är en otroligt bra rekrytering för klubben på sikt och nej, det är spännande.